Varje lärosäte har sin egen hemsida för Zoom. Och det gäller även när du behöver ladda ner Zoom till din dator. Adressen för anställda och studenter hos Högskolan Kristianstad är hkr-se.zoom.us/download. Du klickar på download och sen ber den dig att spara någonstans. Och när du har sparat så klickar du på filen som oftast ligger längst ner till vänster. Det kan skilja sig lite beroende på vad det är för webbläsare du har. Men när man startar den filen så börjar Zoom att installera sig i din dator. Och det går förhållandevis ganska så snabbt. Och sen står det att den är installerad och då klickar du på Done. Observera att du inte behöver vara inloggad för att ansluta till någon annans möte. Utan du klickar bara på Join in Meeting-knappen.